So my name is Jonas Hassen Khemiri. I will be reading from this book called Pappaklausulen in Swedish and The Family Clause in English. And I'm just going to read a few lines from the first chapter. En farfar som är en pappa är tillbaka i landet som han aldrig har lämnat. Han står i kön till passkontrollen. Om polisen bakom glasrutan ställer misstänksamma frågor ska pappan som är en farfar hålla sig lugn. Han ska inte kalla polisen för grisen. Han ska inte fråga polisen om han har köpt sin polisuniform på postorder. Istället ska han le och visa upp sitt pass och påminna polisen om att han är medborgare i det här landet. Och att han aldrig har varit borta från sin familj längre än 6 månader. Varför? För att hans familj bor här. Hans älskade barn. Hans fantastiska barnbarn. Hans svikande exfru. Han ska aldrig resa bort längre än 6 månader. 6 månader är max. Oftast är han borta i 5 månader och 30 dagar. Ibland 5 månader, 27 dagar. Hello, I'm Alice Menzies and I'm the translator of The Family Clause. And I'll read the same passage as Jonas in English. The grandfather who is a father is back in the country he never left. He's standing in the queue for border control. If the officer behind the glass asks any suspicious questions, the father who is a grandfather will keep calm. He won't call the officer a pig. He won't ask whether the officer bought their uniform from a mail order catalogue. Instead, he'll smile and hold up his passport and remind them, the officer, that he's a citizen of this country and that he's never been away for longer than 6 months. Why? Because his family lives here, his beloved children, his fantastic grandchildren, his deceitful ex-wife. He would never go away for more than 6 months. 6 months is the max. He generally goes away for 5 months and 30 days, sometimes 5 months and 27 days.